Här har jag skrivit in uttrycket i minräkna. Och jag måste ha parenteser på det där. Sen ritar jag upp grafen här så. Sen kan jag lösa de här uppgifterna med hjälp av trace. Och skriver in 3,1 först. Och då blir det 6,1. Trycker på trace igen och skriver in 3,01. Och då får vi 6,1. Och sen tredje, då har vi 3,001. Och då blir det ännu närmare 6 här. Så, man kan ju prova att sätta in 2,999 också om man vill här. Ska vi se. 2,999. Så. Ja, då går det väldigt nära 6 också där. Så det här är ju ett gränsvärde, ska bli 6. Kanske man kan dra den slutsatsen. Om man går in och kollar här på 3,0 eller bara 3 här, så kommer det saknas värde där. Så det här värdet finns ju inte egentligen, för att man kan ju inte sätta in 3 istället där. Då blir det ju 0 i nämnaren. Det blir en linjär funktion det här, fast x får inte vara med där. När man löser den här sen gränsvärdet här, så kan man ju titta på sidan 105, exempel 1, så ser man en perfekt lösning där.